bestämt sig för att göra det bästa av tiden, av räddningen, av Sverige. Flickorna var ibland gudomligt söta. Han planerade att läsa vidare på Korrespondens till hösten. Som han såg saken var studier den enda vägen ut ur lagorden och han skulle ta den. Augusti kom och gick som en värmebölja genom kroppen. Hans far skrev igen, men när brevet nådde Otto en vecka in i september hade redan flera veckor gått sedan det lämnades in på Theresienstads postkontor. Avsändare Josef Ullman, Theresienstadt protektorat 30 juni 1944. Älskade pojke, jag vill framför allt passa på att gratulera dig på din kommande födelsedag. Våra önskningar om och böner för ditt välbefinnande kommer att vara särskilt starka den dagen. Älskade pojke. Må Gud fortsätta skydda dig och låta alla dina önskningar gå i uppfyllelse och var framförallt rädd om dig. Vi mår bra. Vi har hört från Mitzi att du inte har fått brev på länge. Vi hoppas att våra kort har nått fram till dig. Skriv till oss snart och återigen, postförsändelser av alla sorter kommer fram som de ska. Hälsa till familjerna Eklund och Andersson från oss. Tusen pussar från din mamma och pappa. Den 28 september avgick transport EN från Theresienstadt. Bland de 1000 000 fångarna ombord fanns Josef Ullman av sina närmaste kallad Peppi, fånge nummer 992. Tåget stannade vid stationen i Osvjetjim, en by öster om Krakow som tyskarna kallade Auschwitz. I fem dagar var Elise ensam kvar. I fem dagar och fem nätter. Sedan måste också hon gå ombord på ett tåg, transport EK, Fånge 975. Tåget åkte de cirka 50 milen mellan Theresienstadt och Auschwitz. Det var den 4 oktober. Elisa Ullman var 53 år. Om detta visste Otto ingenting. Istället fick han ännu ett brev. Han såg att det var daterat i augusti men kunde omöjligt veta att det redan blivit gammalt, mycket gammalt. Käre pojke, sedan mitt senaste brev till dig har det återigen gått två månader utan att vi har fått något svar från dig. Men jag hoppas att du har skrivit till oss och att ditt kort snart kommer fram. Vi är tack och lov friska och hoppas att du också är det. Har du hört något från Mitzi? Hälsa henne hjärtligt. Hälsa också ditt folk, framför allt familjerna Eklund och Andersson. Skriv snart. Vi längtar efter dina rader särskilt eftersom posten från Sverige kommer hit som den ska. Var rädd om dig. Må Gud beskydda dig. Tusen pussar från Mutti och din trogna pappa. Sju månader senare, den 8 maj, tog kriget slut. Först nu öppnade Sverige sina gränser. Runt 20 000 människor kom till Sverige med den aktion som fick namn efter de vita bussar som transporterade folk ut ur läger och ruiner. Av dem var kanske 7 000 judiska före detta lägerfångar. Kommittéer bildades runt om i landet. Flyktingarna togs om hand och vårdades på över 250 pensionat missionshus, skolor och på flera sjukhus. Många svenskar engagerade sig. Som om det var självklart. Som om insikten om vad som ägt rum inte kommit för sent. Och det var möjligt att uttala högt, också trycka i en bok, att händertagandet av dessa människospillror från en världshistorisk katastrof blev Sveriges uppgift, Sveriges välsignade del av världskriget. Så gjorde man. Och detta sas och orden publicerades. Det ansågs vara gott. De räddade blev också intervjuade och vittnesmålen gavs ut i böcker och tidningsartiklar. Peppi och Liesel fanns inte bland dem. Fredsvåren värmde landet och blev till efterkrigssommar. Per Albin Hansson bildade ny regering. I Agunnaryd fortsatte Ingvar och Otto sin vänskapserövringar av nätterna och traktens flickor. Men inga brev. Otto skrev till släkt och vänner i England. Mitzi sökte igenom namnlistorna på olika tyska myndigheter och Peppis äldre bror Egon, som lyckats ta sig till Amerika gjorde efterlysning i tänkbara flyktländers tidningar i flyktingläger, hos Röda Korset Ingenting. Utan att Otto visste höll Ingvar trogen kontakt med sitt andra liv. Och där gick de bredvid varandra, Otto och Ingvar. Två unga män med återhållna känslor och dubbla agendor. Otto, som bar sin barndom och familjen i ett rum tätt förslutet med känslan av förlust samtidigt som han var fattig bondring i en ofrivillig verklighet. Ingvar hade ingen annan vän som stod honom lika nära men hängde ändå stadigt kvar i Per Engdals innersta krets. Så stadigt att trots att han var känd för att aldrig slösa gav han gärna både kronor, tid och sin förmåga att entusiasmera. Han inledde täta och varma kontakter med förbundssekreterare Bengt-Olof Ljungberg och i deras brevväxling diskuterades allt från torgmöten till Ingvars planer för sin firma. Bara tre veckor efter att freden hade deklarerats ombads Ingvar att både värva medlemmar i trakten och få dem att bidra ekonomiskt. I breven från den 31 maj fick han också i uppgift att se till att Göteborg betalar sin avgiftskontingent denna månad ordentligt. Svensk opposition bytte namn till den nysvenska rörelsen. Ingvar sålde efterkrigsprogram och pengarna gick direkt tillbaka till organisationen. Efter sommaren värvade Ingvar sin gamle lärare och Fedors motspelare i Bridge, Rudolf Malmqvist, till nysvenskarna och betalade också hans avgift på 20 kronor. I det brev från 19 september 1945 som välkomnar Malmqvist beskrivs rörelsen som liten med stora ekonomiska problem, men med starka ideella värden. Kan man tala om hopp? Kunde Otto ha hyst något? Kunde han låta bli? Hur många listor fanns kvar? Vilka hade Gestapo bränt? Kunde Lisel och Peppi spåras i det krigets virvar av tåg som forslat människor till sin död? Var i ödelandet kunde de finnas? Var låg hennes hårspännen? Hade någon tagit på sig hans noggrant putsade skor? I juli 1946 fick Otto veta. som om herrar Hitler, Lindholm och Engdahl kommit på allt själva. Vid kyrkomötet i Milano år 313 beslutades att judar inte längre fick leva i Jerusalem. Äktenskap mellan judar och kristna förbjöds och sexuella relationer straffades med utvisning. Inte heller fick judar och kristna dela måltid. I kyrkomötet i Clermont År 535 fråntogs judar rätten att inneha offentliga ämbeten. Tre år senare förbjöds de anställa kristna tjänare eller hålla kristna slavar och kunde då inte bedriva jordbruk. De belades med utegångsförbud under den sista veckan av påskfastan enligt beslut i tredje kyrkomötet i Orléans. I kyrkomötet i Toledo 653 förbjöds de att fira påsk, följa de judiska kostlagarna samt gifta sig enligt judisk sed. De förbjöds att stämma kristna inför rätta eller att vittna emot kristna. Överträdelse straffades med döden på bål eller genom stening. 30 år senare beslöt man i Toledo att bränna judisk litteratur och att judiska barn skulle tas från sina föräldrar och sättas i kloster för kristen uppfostran. År 692 gavs order om att alla judar skulle göras till slavar och deras egendom konfiskeras. Inget nytt under Treenighetens sol. År 722 förbjöd påven Leo den III judendomen i hela riket, brände ner synagogor med besökarna kvar inuti och beordrade tvångsdop. Den franska ärkebiskopen deklarerade år 829 att judar stal kristna barn och sålde dem till araber. I påskpredikningarna år 855 uppmanades befolkningen i trakterna kring Béziers att hämnas på judarna för att de korsfäst Jesus. År 1012 fördrevs judarna från Mainz då de vägrade omvända sig till kristendom. Tio år senare drabbades Rom av en jordbävning och en orkan. Judarna anklagades för att ha orsakat Guds vrede och brändes på bål. År 1078 slog påve Gregorius den sjunde fast att judar inte fick inneha tjänster som gjorde dem överordnade kristna. År 1081 tvingades judar betala extra skatt till kyrkan. År 1096 begick korsriddare i hela Europa massmord på judar som inte ville omvända sig till kristendom. Enligt kyrkomötet i Rom år 1179 förbjöds judar vittna mot kristna i rättegångar. År 1215 slog fast att judar skulle bo i getton samt bära en gul cirkelformad lapp på sina ytterkläder för att kunna skiljas från kristna. I kyrkomötet i Oxford 1222 förbjöds byggandet av synagogor. Tio år senare förbjöd påve Gregorius den nionde vänskapliga relationer mellan judar och kristna. År 1236 mördades judar i Frankrike som inte anslöt sig till kristendomen. I Wien 1267 beordrades alla judar bära särskilda kläder. Thomas av Aquino förklarade samma år att judar måste leva i evig underkastelse. Franske kungen deklarerade att alla rikets judar måste bära ett särskilt lila tecken på sin klädedräkt. Vid kyrkomötet i Ungern 1279 förbjöds kristna att sälja eller hyra ut fastigheter till judar. Ett år senare krävde kyrkan i Polen att judarna i landet skulle isoleras från resten av befolkningen. År 1306 fördrevs de franska judarna och deras egendom konfiskerades. Två år senare anklagades judar i Sutsmatt och Rufach av en biskop för att ha vanhelgat nattvarden och de brändes levande. År 1320 utplånades över 100 judiska samhällen i norra Spanien och södra Frankrike av kristna som krävde att människorna skulle konvertera. Judar mördades i hela Europa under slutet av 1300-talet på grund av predikningar där de anklagades för att ha orsakat pest och digerdöd. År 1434 förbjöds judar akademisk utbildning av kyrkorådet i Basel samt måste närvara vid omvändelsepredikningar och bosätta sig i särskilda stadsdelar. 18 år senare, 1451, förbjöd påven, den V, de kristna att ha några sociala kontakter med judar. År 1492 måste alla judar lämna Spanien inom tre månader eller döpas. Ett par tusen brändes på bål, 150 000 flydde. Samma år förvisades 100 000 judar från Sicilien. År 1509 befallde kejsar Maximilian att alla skrifter som var kristendomsfientliga skulle förstöras. Judiska hem och synagogor genomsöktes. Litteratur beslagtogs. I Venedig inrättades judiska getton av Pove Paulus den fjärde år 1516. År 1539 författade Martin Luther hatskriften Mot judarna Fyra år senare gav han ut Om judarna och deras lögner. År 1555 omvaldes Paulus IV som påve. Hans första åtgärd blev att låta bygga en mur runt de judiska kvarteren i Rom. År 1685 förbjöds judendomen i Frankrike. Katolicismen blev den enda tillåtna religionen. Den ryska kejsarinnan Katarina befallde att judar måste betala dubbelt så mycket i skatt som kristna i samma samhällsklass 1794. Det kunde hända. Det hade redan hänt. Några månader senare ansökte Otto om svenskt medborgarskap. Med anledning av det kom landsfiskalen i Ljungby polisdistrikt på besök till Elmta ryd och godsherren Feodor Kamprad för att höra sig för angående Ottos karaktär och skötsamhet på uppdrag av självaste justitiedepartementet. Feodor intygade då att Otto varit ärlig, nykter och ordentlig. Han bekräftade vidare att Otto fått tjänst på gården som lantbruksarbetare 1944, deltagit i allehanda sysslor och skött sitt arbete utan anmärkning. Det enda han kunde anföra angående Otto Ullmans politiska åskådning var att Otto under dessa år i tjänst hos godsherre Kamprad icke hade kunnat undertrycka sitt hat mot hitlerismen. I slutet av 1946 segrade längtan efter storstad över tryggheten och vänskap och Otto lämnade gården. Han fick jobb i Stockholm, prövade flera arbetsplatser där man gärna ville ha honom kvar men varje gång slutade han av egen vilja. På kvällarna studerade han sina brevkurser. Han låg aldrig samhället till last. Arbetsgivarna lämnade goda vitsord, men Otto var rastlös. Han fick avslag på sin ansökan om svenskt medborgarskap. Det fanns en ilska. En känsla av att inget var rätt. Inte han, inte platsen han befann sig på. Inte hans omgivning. Svenskarna som aldrig behövt fly, förlora ett hem. Vars största problem under kriget hade varit kaffebrist under ransoneringen. Alla år han hukat stolt över sin förmåga att anpassa sig. Alla dagar han mockat i spiltorna, plöjt fåror i lerjorden, alla brev han inte besvarat. Han hade bestämt sig för att gå vidare men ilskan levde sitt eget liv strax under orden, bakom tankarna och det blev omöjligt att slå sig till ro. Lisel, Peppi, De hade varit oupplösliga delar av varandra. Nu när de inte längre fanns levde fantomsmärtan sitt eget icke-liv förvandlad till ilska. Och vad han än lätt bli att tänka på sved den och brände. I november 1948 åkte Otto till Palestina för att strida för Israel i nio månader. Inga ord eller dokument finns kvar från tiden i öknen och uppdraget som krypskytt. Några enstaka fotografier bara av dammiga hus och unga män som delade soldatliv och soldatdöd. Men istället för rening och upprättelse lämnade han kriget med en annan smärta lagd till den förra. Var hem än låg, så låg det inte där. Det som gjorde ont hade inte läkt, utan istället djupnat inåt. Men det var inget att tala om, livet gick vidare. I Jerusalem köpte han minnesaker till vännerna i Småland. Ingvars syster Kerstin, hans kusin Inga-Britt, Lisa som städade och hjälpte till hos Berta och Feodor, alla drogs de in i Ingvars första arbetslag och byggde grunden för det som skulle bli till imperiet Ikea. Inte gick det runt, inte utan ekonomiskt stöd från Ingvars föräldrar. Handelsfirman hade Ingvar grundat som 17-åring, redan 1943 och då var det reservoarpennor, klockremmar och arkivpärmar han köpte och sålde. Men nu hade han börjat fundera på alla små möbeltillverkare som låg runt sjön Möckeln hemma och att det kan hända vore en god idé att gå in i möbelbranschen. Han lade till sina initialer till ortsnamnet och drog igång. Ingvar Kamprad Elmtaryd Agunnaryd och han bjöd sina kamrater från Nysvenska rörelsen till sig på Älmta Ryd. och inför ett midsommarfirande skojade nysvenskarna om att de skulle undvika uniformer så att inte Ingvar fick hjärtslag. Han betraktades som deras medarbetare och välgörare. I alla brev som finns kvar vill nysvenskarnas ledning få honom att skänka mer pengar eller tackar för senaste bidrag. Han agerade också utgivare för en av Per Engdals böcker, Politisk allmänbildning, som gavs ut under pseudonymen Sten Jonsson. Direkt efter kriget, 1945, organiserade Per Engdal flykten för både danskar och svenskar som ingått i Waffen-SS och som hade satts i läger i väntan på rättsskipning. I sina memoarer skriver han ”Vi fick ut dem från lägren och gömde dem på olika håll. Det fanns åtskilliga gårdar på den skånska landsbygden som stod till förfogande. Han hjälpte en grupp tillfångatagna att rymma från Allmänna sjukhuset i Malmö genom att muta en sjuksköterska att placera nazisterna i ett särskilt rum. Vid ett visst klockslag hoppade de ut från ett fönster ner till väntande bilar, sen flyttades de runt från Skånegård till Skånegård. Från hamnarna i Malmö och Göteborg gick det båtar till Spanien och Latinamerika. De flesta transporterades dock till Västtyskland som ansågs någorlunda säkert. Nu justerade Engdahl vad han nyss sagt och skrivit om judar. Och sa sig ha varit influerad av vissa då rådande rasbiologiska doktriner. Redan 1947 tog han och hans Nysvenska rörelse initiativ till ett nordiskt möte för högerextremister i Köpenhamn. Och Deltagare var också den belgiske nazistledaren Johan van Bück som representerade det nybildade Flamsblock. Per Engdahl och Ingvar Kamprad hade nu blivit nära vänner. och Breven de emellan inleddes med ett självklart BB, bäste broder. Vad fick dem att söka varandra? Den unga affärsmannen i färd med att bygga sin verksamhet och den snart 40-årige beläste fascisten med sitt outsinliga ordflöde. Att de bägge var smålänningar räcker knappast som motiv. Men det faktum att Ängdals nysvenska rörelse led av ständig pengabrist kan ha varit ett skäl att odla relationen till den unge Kamprad. Ingvar förklarade med sin tyska släkt det nazistiska tankegodset och den beundran för farbror Hitler han fått med sig hemifrån stora huset på gården. Men också efter kriget, när konsekvenserna av tankarna stod klara för alla och en var, stannade han kvar. Han förstod säkert att han var viktig för rörelsen med växande företag och inkomster. Och kanske inspirerade han fascistledaren att formulera sätt att styra nationer som mer påminner om hur man leder framgångsrika företag. Ingen utom Ingvar själv kan svara på det och han har avböjt fler frågor för tillfället. Säkert noterade den unge Ingvar att fascistledaren omgav sig med fint folk, såna Ingvar gärna ville bli bekant med. Inte bara bildade professorer, hovrättsdomare och läkare deltog i möten och fester, också fler av Sveriges största och mest framgångsrika entreprenörer och företagare fanns i Ängdals innersta krets. För Ingvar fanns kontakter att knyta och nätverk att bygga upp. Så drogs de till varandra, gjorde varandra tjänster och skrev brev till varandra. Med vännen Ängdal... Driftade Ingvar allt från sin fästmös melankoliska sinne till enstaka problem kring en lansering av en serie möbler. Under pingsten 1950 deltog Ingvar på nysvenskarnas riksstämma och bara en dryg månad senare skulle han stå brudgum i Stockholm. Agunnarid den 30 juni 1950, bäste pär! Först vill jag framföra ett varmt tack för att du vill vara så vänlig och övervara mitt blivande av äkta man. Det blir, som jag nämnde, i Solna kyrka, lördagen den 8 juli klockan 15.30. Därefter blir det en enklare tillställning på Hasselbacken. Från min sida kommer, förutom mina föräldrar och min syster, du och min bästa skolkamrat från tiden i Göteborg. Det hela blir i all enkelhet men det blir en särskild högtid för mig för att du ville vara så vänlig och komma. Dessutom vill jag att du ska veta att jag är stolt över att få tillhöra den nysvenska kretsen och inte alls gör någon hemlighet av detta bland de av mina anförvanter och vänner som jag inte har affärer med. I all hast och med bästa hälsningar, Ingvar. Per Engdahl kom till bröllopet och höll ett vackert tal. När sedan Ingvars hustru kom till Kamprads gård i Gunnaryd beställdes spetsbyxor och ridstövlar till henne med, fast hon inte gärna red. Ingvar fortsatte att bidra till Ängdals politiska verksamhet med sina firmapengar, trots att han i breven klagade på att det var så dyrt att trycka i IKEA-katalogen och ha utställning av möblerna i Stockholm. I ett och annat brev la hans hustru till korta, handskrivna hälsningar och Ingvar skickade gärna nysvenska hälsningar till förbundssekreteraren bengt olof Ljungberg och till redaktören för tidningen Vägen framåt, Yngve Nordberg. Han var vän och bror med hela den nysvenska rörelsens ledning. Samma år som Per Engdahl tog sig tid att närvara vid Ingvars bröllop i Solna kyrka var han också centralgestalt för att knyta samman och stärka flera av Europas olika högerextrema rörelser. I Rom hölls en internationell nazistkongress med deltagare från Italien, Spanien, Portugal, Frankrike, Västtyskland, Österrike, Schweiz, Nederländerna och Belgien. Också den brittiske fascistledaren Oswald Mosley var med och Per Engdahl skrev programmet om Europas framtid som kongressen antog. Redan ett år efter konferensen i Rom, 1951 var han med om att organisera ytterligare ett stort möte i Malmö med några av de viktigaste högerextrema ledarna i Europa närvarande där representanter från Frankrike och Schweiz ville slå fast en aktiv raspolitik. Tillsammans med Bengt-Olof Ljungberg och Yngve Nordberg representerade Engdahl värdlandet Sverige. Man beslöt att starta en månadstidning vars chefredaktör var en tysk före detta SS-officer. Medarbetare var, vem annars, Per Engdahl. Vad kunde Ingvar Kamprad ha vetat? Vad stödde han? Vad har han numera glömt bort? På senhösten 1951 det år Per Engdahl var med om att skapa den internationella, europeiska, sociala rörelsen på Malmökongressen skrev Ingvar till honom och tackade för hans senaste bok, Västerlandets förnyelse. Först ett hjärtligt tack för boken. Det ska verkligen bli angenämt att få något vettigt till livs. Till vettigt har jag svårt att räkna det eviga tjatet om fåtälj si eller så eller bord det och det. Då och då kom Engdahl till Elmtaryd. Han beställde en soffa av Ingvar, men det är oklart om han fick rabatt. Och samtidigt Ingvars vänskap med Otto. De släppte inte taget. De tänjde på banden, men dessa fanns kvar. Ingvar hade börjat bygga sitt livsverk. När Otto hade farit runt i världen och sett sig om kom han tillbaka. Till Älmtaryd. Till Ingvar. Till Ikea. Jag skulle bli pärlfiskare, sa Otto. Det är så hon minns att det började, hans blivande hustru Ingrid. De arbetade båda för Ingvar i det stora huset på gården. Otto var annorlunda med sitt stora lockiga hår, sina historier om dykning i Röda havet, Jerusalem och världen. De hade setts förut, när Otto var Feodor Kamprads dräng och hon var ett av barnen till Kamprads men nu skulle hon fylla 17. Och han var rolig, intressant, fast tio år äldre än hon själv och allt så bra gammal. Han brukade se så intensivt på henne från sitt skrivbord att hon till slut bytte plats med en annan för att komma undan. En vänskap inleddes. Det skulle kunna liknas vid ett kollektiv, den där första tiden med Ikea, Ingvar, Otto, och ytterligare tre medarbetare bodde alla i det stora huset där de arbetade. Ingvar minns. Sen när Otto kom och vi började på allvar så var det i det stora huset. Min farmor hade dött och jag fick ta över det på villkor att jag reparerade det lite grann. Det var en rätt stor gammal bonagård med ett rätt stort hus och där fick både Otto och den här flickan som heter Samuelsson, en flicka som heter Ivor Ros och så var det en kille som heter Ernst Ekström Plats. Så vi var faktiskt fem stycken. Sen kom min kusin IB in i bilden, men hon bodde hos sina släktingar. Så vi var en liten besättning, där Otto och jag var säljmänniskor som ansvarade för småbroschyrer och annonser i tidningarna och alltihop. Ingrid bodde kvar hemma hos föräldrarna i det röda arrendatorshuset men gick varje morgon tvärs över gården till arbetet i det grå trähuset. Där hade hon hand om utskick av en del postorder, tygprover och kartotek. Ingvar var nu 26 år och nygift. Otto blev hans närmaste man. Men även om de två fortfarande kunde roa sig så var det inte som förr. Den som stod bredvid kunde märka hur Ingvars hustru kände sig och sidosatt av de gamla dansbanehistorierna Otto och Ingvar delade. Att hon ledsnade av deras glada nätter med dricka och cigaretter och att inget någonsin blev lika enkelt som det en gång verkat vara. Inte bara arbetade Ingvar nästan dygnet runt. Otto var ju trots allt bara en anställd och borde hålla sig mer på avstånd. Så växte affärsrörelsen. Uthuset de använde som lager räckte inte till. Mjölkpallen de använde som lastplats för postorderpaketen fylldes ständigt på och Postverket hade fullt gå. Efter några år ville Ingvar expandera och beslöt att flytta rörelsen till Elmhult. Och Otto. Var det så att han ville vara sin egen? Att det fick vara nog med husbönder och överordnade han ville lämna landsbygden, skapa sig en tillvaro långt bort från mjölkkor och stenåker. Ett annat liv ekade välbekant och där ingick operahus och spårvagn, kaféer och stadstrafik. Där fanns stenlagda gator där folk strömmade fram. Han bestämde sig för att lämna Småland för gott och flytta till Stockholm. Ingvar blev djupt besviken, säger han idag. Otto flyttade ändå. Det uppstod avbrott i vänskapen, men inte ett slut. Ingvars vänskap med Per Engdahl pågick jämsides. Dubbelliv, skilda verkligheter. Ingvars bäste vän var fascisten Engdahl. Ingvars bäste vän var den judiske flyktingen Otto. Klövs han i tu? Sa han säga att ingen människa är en monolit, tack och lov ingen gjuten i ett enda stycke? Är det förklaringen till hans parallella världar med två livslevande motsatser på nära håll? Rymdes det motsägelsefulla inom Ingvar eller stängde han det helt enkelt ute och låtsades som om det inte existerade? Det finns inget svar. Inte ens när Ingvar idag tyst sätter sig i stolen Skyll och tänker efter. Nej, varför skulle det vara ett problem? En vän var en vän. Slut. Och enligt den logiken var det självklart för honom att hålla kontakten med Otto. De skulle komma att arbeta tillsammans en sista gång i Stockholm. Ingvar ställde ut varor på mässor och behövde hjälp och sedan skulle Otto jobba med Ingvars svärfar kring försäljning av sängar och madrasser i en lokal på Drottninggatan. Men det varade inte mer än ett år och kvar bland Ottos papper ligger intyget från hans vän, arbetsgivare och chef. Otto hade varit pålitlig och skött sitt arbete till full belåtenhet, intygade Ingvar Kamprad. Året var 1952. Ingvar och Otto skildes som vänner, men de skildes. År 1958 utsågs Per Engdahl till chef för den internationella Europarörelsen. Ingvars gamla idol genomlevde sina största framgångar under 50-talet och såg sin dröm växa till verklighet när Europas högerextrema rörelser knöts samman och växte. När den västtyska regeringen lät utreda nynazismen i landet 1962 visade det sig att landet Sverige var de tyska nazisternas främsta leverantör av tryckt propaganda och Per Engdahl utpekades som en nyckelperson i nazisternas internationella nätverk. Senare lanserade han idén att de högerextrema i Europa måste sluta använda det besudlade begreppet ras när de ville bekämpa invandring och minoriteter Istället skulle de tala om kultur. En invandring som skapar betydande minoriteter med egna mönster utgör alltid ett hot mot ett folks existens och däremot mot den kultur som det representerar. Hans retoriska revolution utgör fortfarande grunden i dagens främlingsfientliga rörelser i Europa. Så snart Ingrid blev vuxen nog lämnade också hon Älmta Ryd, och så gick hon och Otto tillsammans på Operan i Stockholm för att se Svansjön. De gifte sig och fick så småningom tre barn. Otto ansökte om svenskt medborgarskap men det beviljades först 1955 vid tredje försöket. Då var han 30 år gammal och hade levt i Sverige i 17 år. Han arbetade en tid som journalist på flera svenska tidningar men drev sen egna företag, först inom reklam och senare restaurang. I flera år efter att han lämnat gården i Agunnarid återkom Otto då och då och tillbringade några dagar i Stora huset med Berta och Feodor. De var gamla nu. Ömsesidig uppskattning, kanske vänskap hade uppstått. Om Feodors judehat kan man bara säga att den unge man som kom till gården 1944 som billig arbetskraft, honom hatade han inte. Efter kriget, när Otto nästan gick utan sysslor på gården hade han och Feodor brukat jaga morkullor. De blandade till sitt eget snus och gömde det i laggården så att Berta inget skulle veta. Om dagarna gick de med hundarna i Feodors skogar och om kvällarna studerade Otto den ena Hermodskursen efter den andra. Godsherre Kamprad gick i sina stövlar och spetsbyxor. Boken Mein Kampf stod i bokskåpet, både bläddrad i och läst. Men hatet gällde inte Otto Ullman. Elmhult 2010. Snart har vi talats vid i mer än två timmar. Många av dem som nämns är döda, men deras namn blir ändå kvar i det enkelt inredda arbetsrummet på IKEA-gatan i Älmhult. Vi tänker på dem. Vi erinrar oss. De används som byggstenar i en efterkonstruktion. Blir det rätt? Historien korrekt återgiven? Automatkaffet i plastmuggarna har kallnat. Mitt emot mig sitter Ingvar Kamprad. Jag kan se bilden av honom reflekteras i det blanka bordets faneryta. En suddig spegling, bilden av en bild. Knappt några rispor syns på ytan, knappt så att den är stött i kanten. Och Ingvar själv har blivit till symbol för den drivne smålänningen, den världsberömda entreprenören, den gode krishanteraren, den listige trendföljaren, den starke och entusiasmerande ledaren, den som ger den konsumerande massan vad massan vill ha. Förebild, spegelbild, sinnebild. Som sedd genom ett prisma blir han det betraktaren önskar. Det fungerar fint på nationsnivå med. Ikea marknadsför Sverige som marknadsför Ikea och så blir nationen och företaget till bilder av varandra på samma gång som deras respektive självbilder växer. Ingvar har blivit en ikon, men lika tredelad som landet Sverige. Först så nära det tyska att gränsen mellan Sverige och Tyskland knappt kunde urskiljas. Språket, tankarna och idéerna rörde sig fram och åter som om länderna vore kommunicerande kärl. Till det, den vanliga, vänliga mänskligheten. Sverige ville inte få hit kontingenter men kunde tänka sig en sakta silande ström individer som fann sin väg in i det svenska samhället en i taget. Då fungerade det. Då. Kunde vänskap uppstå, då gick det roa sig ihop, slita ihop, ta hand om skog, djur och åkermark ihop. Som om ingen koppling fanns mellan idéerna och deras konsekvens. Eller hur var det nu en av de intervjuade i Dagens Nyheters enkät hade sagt om deportationerna? Han var ju ingen judevän, men sådana rysligheter ville han inte vara med om. Slutligen delar nationen Sverige och människan Ingvar ytterligare en egenskap. Kanske till och med odlar den. Glömskan. Ingvar. Jag bodde minst lika mycket hemma hos min farmor uppe i stora huset som jag bodde hemma hos mig. Och när far han slog mig, och det gjorde han rätt ofta, så ja, han jag bara upp till farmor så var saken klar. Johannes Stenberg. Ingvars assistent. Hon räddade dig. Ingvar. Ja, fan, det var många gånger. Och när jag började som affärsman så gick jag först till farmor. Så när hon var död packade de upp. Då fanns det grejer som hon hade köpt som hon inte hade ett skit användning av. Men det var ju lille Olle, som jag kallades för, som hade sålt till henne. Så steg modet, så vågade jag gå till grannen också. Elisabeth. Ja, det var något jag reagerade på. När du beskriver för Bertil Torekull hur ni pratar om farbror Hitler som att det var en familjemedlem eller... Ingvar. Nej, det kan inte stå i boken att jag har sagt farbror Hitler. Elisabeth. Jo, det står i Bertil Torekulls bok. Ingvar. Då står det fel. Elisabeth. Okej. Ingvar. Jag har aldrig sagt farbror Hitler. Möjligen att pappa... Elisabeth. Men... Det känner du inte igen alls. Ingvar. Nej, har jag sagt farbror Hitler? Johannes Stenberg. Jag tycker också att det verkar konstigt. Elisabeth. Du beskriver hur det var din farmors lyckligaste dag när Hitler gick in i... Ingvar. I Sudet. Det är rätt. Johannes Stenberg. Det står... Ingvar. Det är hundra procent riktigt. Elisabeth. Och sen i anslutning till det så finns det en mening eller två kring detta. Om ni har boken här så... Johannes Stenberg hämtar boken från en hylla, sätter sig igen och läser högt. Sidan 38. Hennes lyckligaste dag i livet. Hon firade med kaffekalas för alla i närheten. Var och förblev den dag då Hitler 1938 invaderade Sudetenland och... Ingvar. Ja, Elisabeth. Du är på sidan 38. Ingvar. Jag kan tala om för dig att jag har aldrig sagt farbror Hitler. Elisabeth. Här är det. Johannes Stenberg fortsätter att läsa. Min barnsliga reaktion var förstås att det var fint att farbror Hitler gjorde så mycket för farmors anhöriga och... Ingvar. Nej, men jag känner inte igen det, att jag sagt farbror Hitler. Det skulle ha varit när jag satt hemma hos farmor. Men då måste jag varit jäkligt ung. När var detta? Det var... Johannes Stenberg. 1938? Elisabet. Så då är du elva, tolv? Ingvar. Jag beundrade min farmor. Hon var allt för mig. Allt vad hon sa, det var lag för mig. Jag kom ju i fel händer redan från början. Under kriget hade tyskarna en propagandatidning som hette Signal och den fick farmor och när jag var tolv år kunde jag både läsa och räkna lite grann, så då fick jag läsa den. Och där var någon annons, om det var till Lindholmsrörelsen eller hur fan fick jag förbindelse med dem? Hur jag fick tag i det det kan jag inte redogöra för, men det kan ha varit en annons i Signal som jag svarat på. Och så fick jag då en massa material och det var det som förde mig till Sven-Olof Lindholm. Men det fattade jag ju rätt snabbt att det var åt helvete, för det var klar rasism, slå ihjäl judar och så vidare. Elisabeth så då lämnade du kontakten med... Ingvar. Ja, ja, så när jag kom till Osby, hur gammal kan jag ha varit då? När är man färdig med folkskolan? 14, 15. När jag kom dit, då stötte jag på den här Ingdalsrörelsen. Elisabeth. Men det här med att Otto var judisk att du ändå var engagerad i tanken i de här rörelserna var det en konflikt hos dig någonsin? Ingvar. Vi pratade om det ibland, men det var inget störande förhållande alls. Elisabet. Men hur tänkte du kring det? Det fanns ingen motsats i dig. Ingvar. Inte ett jävla dugg. Elisabeth. Hur går det ihop? Ingvar. Det var inte så jädra svårt. Därför att när jag insåg att jag hade fel så gjorde jag ju det. Johannes Stenberg. Men när jag hör dig prata om Per Engdahl så finns det inte alls något av judehat i de relationerna. Det var andra saker. Ingvar, jag vet inte hur historien fungerar. Men det är ju så att en förlorare alltid får oförtjänt mycket stryk. Sen är det frågan om vad århundradena gör för att rätta till. Så frågan är, kan forskningen efteråt komma närmare sanningen eller förblir det lögner? Förblir Hitler och Stalin bara svarta? Eller fanns det något vitt också? Elisabeth Jag har ju läst Bertil Torekulls bok och där står det att din pappa, han gillade inte judar. Ingvar. Pappa, han var framförallt antibolsjevik. Och du kan säga att han var nazist, det var han innerst inne, fast han framställde inte så för mig men han var antibolsjevik och han talade ofta om den gula faran, att de gula kommer att överta världen så småningom. Och fan vet om det inte ligger lite i vad gubben sa om man ser till dagens situation. Det är ju en fråga om arbetsvilja, folk som vill, entusiasm och så vidare och det finns det gott om i Fjärran östen. Elisabeth. Men han kopplade antibolsjevik, alltså bolsjeviker var också judar? Ingvar. Nej. Elisabeth. Det är ju en ganska vanlig koppling. Ingvar. Ja, det är ju riktigt. De flesta oligarker är ju judar. Det kommer du inte ifrån. Elisabeth. Men att ni då tog emot den här judiske flyktingen, var det ingen konflikt? Ingvar. Inte alls. Du kan nog säga att far var nazist i själ och hjärta. Men på ett annorlunda sätt. Han skulle aldrig i helvete slå på en människa eller vilja mörda en människa eller något sånt där. Kanske han hörde till dem som inte trodde på koncentrationslägren. Det var ju många som hävdade den teorin. Per Engdahl, till exempel. Han berättade för mig efter alla de där fruktansvärda händelserna i koncentrationslägren. Man tror ju inte att det är sant i modern tid och så vidare. Elisabeth. Men minns du hur du tänkte? Vad visste du? Reflekterade du kring Ottos bakgrund och det som hände i Tyskland? Ingvar. Vad fan ska jag nu svara? Vi var ju kompisar och man gav väl fan i om han var indian eller jud eller same. Jag har engagerat mig mycket för samerna i Norrland, så därför kan jag väl säga det. Elisabet. Men du visste om hans föräldrars öde? Ingvar. Ja, det berättade ju Otto. Elisabeth, Vad berättade han då? Minns du det? Ingvar. Ja, han sa min pappa mördades, om det nu var i Auschwitz eller i Theresienstadt, det kan jag inte säga, men i ett av de lägren. Elisabet, vad jag är nyfiken på, som du märker, är ju hur det gick ihop. Att man kunde tycka att Engdals idéer var något viktigt och riktigt och ändå vara nära vän med någon som hade fått vara med om konsekvenserna av en del av de idéerna. Hur tänkte du? Ingvar, det finns ingen motsättning för mig. Att Per Engdal var en stor människa, det kommer jag att vidmakthålla så länge jag lever. Hur var det nu? Ringde Ingvar till Otto? Nej, säger Ingvar. Eller, det är inte omöjligt, men det är inte heller kvar i minnet. visst, säger Ottos hustru Ingrid. Det var ju jag som svarade. Det var när den där boken om hans nazism skulle komma ut. År 1998, alltså. Ingvar frågade mig om vilka vi hade umgåtts med på den tiden. Det var märkligt, för jag var ju nästan tio år yngre än vad han och Otto var. Det visste han väl bäst själv, vilka han umgicks med. Sedan tog Otto över luren. Ingvar sonderade terrängen. Han ville veta om Otto hade sagt något till journalister. Minns Ingrid. Efter samtalet var Otto illa berörd. Den första kontakten efter 25 år. Men sa Ingvar förlåt? Ottos son Peter är säker. Han hälsade på sina föräldrar dagen efter samtalet från Ingvar och de talade om saken. Eva, Ottos äldsta dotter, är också säker. Otto återkom till samtalet några gånger att Ingvar hade ringt och velat ursäkta sig, som om det gick. Hon minns hur Ottos tomfall hade klingat av förakt. Om någon ber om ursäkt kan man väl ge den, hade hon då tänkt och retat sig? Därför min son. Men Ingvar kan inte minnas. Allt han med säkerhet kan säga är att han vid den tiden ringde till runt 30 personer för att be om just ursäkt och skickade sitt brev med bön om förlåtelse till ytterligare ett hundratal. Det var jädrigt nervöst, säger han idag. Minnesluckan öppnar sig och man faller in i nästa fråga. Hade Otto inget vetat? Hade han levt intill Ingvar till och från i över tio års tid och inget förstått? Hade han tagit hand om godsherren Feodor, gått sida vid sida med bössa och hundar ute i skogen och aldrig insett? Hur kunde han ha undgått att fatta det som alla i trakten visste? När Ingvars nazistiska arv blev känt hade Otto blivit djupt besviken om det är Ingrid och hennes barn överens. Han hade inget vetat, inget förstått och blivit både ledsen och arg. Ingvar däremot säger att de två diskuterade saken någon gång och att det inte var något mer med det. Men var går gränsen mellan erinran och efterkonstruktion? Mellan vad han skulle ha önskat och vad som egentligen ägde rum? Ingvar sjunger vänskapens lov han blev kär i Otto och de höll ihop, jämt höll de ihop. Ingvar den ensamme, som alltid känt sig udda som sökt sig till nazisternas antijudiska gemenskap av den anledningen, säger han själv. Fick han sin kamratlängtan stillad hos Otto? Äntligen. Också Otto var ensam och uppryckt. En flyttfågel i småländska landskapet. Var det märkligt att banden blev täta? Att livet faktiskt blev roligt för två unga män som älskade hembränt, flickor och varandra. Inte har det någon betydelse om en är jude. Inte talar man om sitt umgänge med fascisten Engdahl då eller alla möten med nysvenskarna. Inte tänkte Otto på att fråga. Ingvar hade sin ungdoms roligaste tid i deras vänskapsvärme. Inte såg han något samband mellan sin ideologi och den judiske flyktingen som slet vid hans sida. Laggård var laggård, dansbana var dansbana och främlingslagar, kommunisthat och starka ledare något annat. Vänskap var vänskap var motsatsen till ensam. När Ingvars förflutna flöt upp till ytan som ett gammalt lik gick han offentligt ut med en serie böner om ursäkt framför allt genom ett nedplitat och känslosamt förlåt till sin personal han har upprepat sin bön om förlåtelse i intervju efter intervju. Vem vill bli ihågkommen som nazist när man har skapat Ikea? Han ringde runt, han skrev, han ringde Otto den där kvällen 1998. Förlåt, sa Ingvar Kamprad. I Wien rusar trafiken. Byggnader rivs, andra byggs upp Tidiga vårdagar strossar lediga människor i prater eller tar en söndagstur till Wienerwald där de kan hitta en slänt för att sparka boll och sedan äta lite av den medhavda maten. Allt pågår. Träden står kvar. Under dem grönskar skuggan. Först i 50-årsåldern kunde Otto förmå sig att använda det tyska språket igen. Han talade sällan om sin uppväxt eller sina föräldrar. De 500 breven från Peppi, Lisel och övriga mördade familjemedlemmar sorterade han i kronologisk ordning och knöt paketsnören runt varje bunt och i slutet av sitt liv lämnade han dem vidare. Vid Ottos begravning 2005 höll en av hans svärsöner tal. Han drog sig till minnes den gång bilen fått motorstopp och Otto skulle hjälpa till att boxera den till växten. Allt gick bra, ända tills de kom till en rondell där linan mellan bilarna plötsligt brast. Svärsonen blev sittande i sin trasiga bil mitt i trafiken medan Otto lugnt körde vidare utan att märka något. För, som svärsonen sa, Otto vände sig inte om. Han såg aldrig tillbaka. och min historia. Vi har alla sett bilder av den långa sträckan räls som leder till Birkenau som skena för skena las enkom för människorna från Ungern. De inhemska nazisterna delade landet i fem zoner för att systematiskt kunna tömma dessa på judar och huvudstaden Budapest lämnades till sist. Pojken, som blev min far, överlevde för att han råkade befinna sig där. För att han gick åt vänster, åt höger. För det blev regn, för det blev skugga. För att, inte för något alls, hör hur hans hjärta bultar i mig. Någon frågar mig, varför du denna text, dessa ord? För att fickorna är fulla med sten och jag går runt till gravarna som inte finns. För att flickan från London sa nej när jag frågade för att hon är 82 år nu, men ville ändå inte att hennes pappas ord om ett strå som böjer sig i vinden skulle skrivas för att familjens judiska påbrå måste förbli en hemlighet. Hör ni hjärtslagen och de som tystnat? Josef Ullman, född 3 april 1893 Senast kända adress i Wien, Robertgasse, 2.12. Fånge 1110 i transport 4.12 från Wien till Theresienstadt, 2 oktober 1942. Fånge nummer 992 i transport E.N. från Theresienstadt till Osvjetjim 28 september 1944. Status efter kriget, död, 51 år. Elise Ullman, född Kollman. Född 10 november 1891. Senast kända adress i Wien, Robertgasse Gasse 2.12. Fånge 1.111 i transport 4.12 från Wien till Theresienstadt 2 oktober 1942. Fånge nummer 975 i transport EK från Theresienstadt till Oschwietschim 4 oktober 1944. Status efter kriget, död, 53 år. Margarete Kollman, moster Grete. Född 9 augusti 1890. Senast kända adress i Wien, Robertgasse 2.12. Fånge 712 i transport från Wien till Mali Trostinek, Vitryssland, 31 augusti 1942. Död 4 september 1942 i Mali Trostinek, Vitryssland, 52 år. Adolfine Kalmar, född Kolman, moster Nunni. Född 20 februari 1893. Senast kända adress i Wien Lövengasse, 49, 15. Fånge nummer 487 i transport från Wien till Åbole, 23 februari 1941. Status efter kriget, död, troligen 1942, 49 år. Paul Kalmar, född 14 november 1886. Fånge 486 i transport från Wien till Opele 26 februari 1941. Status efter kriget, död, troligen 1942, 56 år. Till er och alla de andra, en sten på er okända grav. Du har hört, och i Wienervald står träden kvar av och med mig, Elisabeth Åsbrink utgiven av Ordfront Ljud 2011. För produktionen svarar Studio Vallund i samarbete med Ljudbokstudion.